Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör. Invändigt ett for sure Aldebaran, utifrån testar 3 Atto Allan, längre ut också 4 Myrsjös Ragnar, 6 Bravo Amy. 3 Atto Allan där fram i täten med 4 Myrsjös Ragnar snett på utsidan. Fram via tredje spår 6 Bravo Amy. Där bakom 2 Stellas Bank. Med i spåren 5 White Towns Dragon, som följs av 7 Wuhan Shift. Upp till 500 meters passering. Vi har 3 Atto Allan där fram i täten. Halvvarvet travas på kilometertiden 1:19. På utsidan provar 6 Bravo Amy att ta över täten. Gör det också här med 1500 meter kvar. Ny ledare i nummer 6 Bravo Amy. Vidare i tredje spår 7 Wuhan Shift. 5 White Towns Dragon i andra spår. Invändigt hittar vi nummer 15 Magic Scoville. Fjärde ytter 2 Stellas Bank. Där bakom finns en bit ner. Nummer 9 Don't Be Envious. 1000 meter travas på 19,5. Vi har 11 Muscle Keeper där bakom, liksom nummer 12 Incomparable. 14 Envis Goldneck. Mellanhästar också 13 Dion Makes Money. Liksom invändige 10 Cayenne CG. Som framför sig har nummer 8 Lelle ATM. Väl samlade när vi har avancemang och attack ifrån kön. Det är 2 Stellas Bank som är på gång i tredje. Får med sig 11 Muscle Keeper. Bakom Muscle Keeper även nummer 12 Incomparable. Men de har en bit fram till den ledande nummer 6, Bravo Amy. Som har 3 Atto Allan i rygg på ledaren vidare i tredje spår. Där finns nummer 5, White Towns Dragon. Framme nu som etta i andra spår. En bit ner provar nummer 2, Stellas Bank. Likaså 11, Muscle Keeper. Som följs av 12, Incomparable. När vi har dem här med 300 meter kvar. 6, Bravo Amy leder 5, White Towns Dragon på utsidan. Bakom dessa finns ett for sure Aldebaran som har fritt fram i nuläget. Där framme finns 6 Bravo Amy som har 5 White Towns Dragon på utsidan. 5 White Towns Dragon. 6 Bravo Amy, de är sida vid sida med kort bit kvar till mål. Det har hårdnat till, men vi har grepp för 5 White Towns Dragon. Det var välbehövligt idag. Och du körde hästen i kvalet här i början av november. Vad kände du i honom då innan han körde igång sin tävlingskarriär på allvar? Ja, fin häst. Han sprang ut för mig sista sväng, men han var liksom ensam, så att det var inte så mycket att säga om det. Men han tog tag i grejerna igen på upplopp och gick bra. Så att, och sen har han gjort 2 bra lopp och nu fick han vinna då.
Är du förvånad att han gjorde den här prestationen? Nej, de har ju... Gilliams var hästarna fint i ordning när man kör åt dem också, så att då är det liksom lite lättare. När kände du att du skulle fixa det? Ja, men bort till långsidan kändes det bra. Men då ska han uträtta lite behov i sista sväng, så att han var lite orutin som spelade in dem, men han löste det bra. Om du får spekulera lite grann vad han har för resurser med tanke på det han visar här idag och gjort hittills i karriären, vad tror du att det finns inombords att hämta framöver? Det är jättesvårt att säga. Det är så lättare för Rolf att säga det som tränar hästen. Får vi testa med honom någon gång då? Grattis! Han står här. Ja, det gör han. Ja. Han har kommit över. Vad kul. Jag såg det precis i en ATG Live-intervju ju. Så du måste ju ha lagt på en ordentlig löptur. Ja, man är ju vältränad. Ja, det är du. Grattis! Tackar! Du, jag ställer ju frågan till Jimmy här. Vad finns det i honom resursmässigt, tror du? Ja, vi hoppas att det finns lite utväxling. Han har ju varit bra tidigare och han har ju varit hos Vejerstenen här. Han fick ju ta över dem när inte lyckas för dem. Så det är bra. Och du ser, man kan förbättra hästen när de kommer därifrån också. Ja, det verkar så. Vad säger de om loppet idag? Ja, det var ju otroligt bra. Han var säker. Verkligen. Stort grattis till en fin prestation, Rolf. Ja, tackar. Segern alltså till White Towns Dragon. Tar första segern i karriärens tredje start. Segrefilering får vi av White Towns Dragon och Jimmy Andersson. Can't you see? I'm on the move.